Zombie Apocalypse. Boom. Is it Fanta Lemon Zero? Or is it Fanta Lemon Zero? We're gonna play a little game. Nej, jag bara skojar. Boom. Jag fick ett klämmavis om att få början. Nej, du fick inte säga något. Jag fick inte säga någonting. Tjena, äntligen. Äntligen så sitter folk. Nej, har ni inte provat den än? Till och med vår jävla tonåring är skitflabbig. Nej, vi har inte provat den än. Och nej, man kan inte köpa den överallt. Äntligen, och vi har inte bara kommit över flaskan utan, eller rätt sagt, vi trodde bara det fanns i burk. Så vi såg den här, jättekul. Så vi köpte en av varje och tänkte, ja, glasflaska hade varit sjukt häftigt som har funnits. Men man kan inte önska. Det finns det ju inte. Nej, jag tror inte det heller. Nej. Alltså, så detta är Zero, vi vet ju, vanlig Fanta Lemon som har. Även om jag har inte druckit Fanta Lemon på sen jag slutade. Men vi köpte väl en för ett tag sedan. Ja, skitsamma. Det smakar, jag har det i alla fall. Det smakar som när man blandar grogg för. Det smakar samma. Ja, precis. Det var det jag skulle säga. Jag tror inte jag smakar sen jag drack grogg. Det är 20 år sedan snart. Så i alla fall. Det här ser vi fram emot. Så vi köpte en av varje för vi vill se om den har skillnad. Så vi ska både testa den för att se hur den smakar. Och sen om den har skillnad på den. Ja. Så vi börjar med... Flaska. Vi börjar med flaska. Jag brukar alltid ha så att burka är godast. Tycker jag. Vi börjar med flaska. Men vi kan hela... Vänta, nu vet jag inte om det är vatten. Nej, jag ska ta bort vatten. Titt så fina ispetar vi har gjort också. Men nu behöver vi kan hela en så får vi ha den till den. Alltså den luktar... Fanta citron. Den luktar riktigt gott. Den luktar så fräscht. Jag får lukta. Den luktar så... Alltså riktigt så fräscht. Alltså riktigt fräscht luktar den. Ja, det gör den faktiskt. Lyssna nu. Blir ni sugna? Jag blir det i alla fall. Det är nästan lite så det vattnas i munnen. Och så den färgen. Då kollar jag, kan jag testa video. Och titta, nu har jag fått läsk på linsen. Vänta lite, förlåt mig. Nej, nu blir det ännu värre. Ännu värre ju. Förlåt. Det var en stor prick så. Förlåt mig. Jag tar en flabb. Drick inte upp allt nu, för det är så man kan svepa. Eller? Det var inte gott. Nej. Va? Nej, det var inte gott. Det smakar grapefruit. Det var inte gott. Förlåt, men det var inte gott. Det var inte gott. Nej. Ja, okej. Okay. Nej. Nej, det var inte gott. Det smakar grapefruit. Mm. Det smakar jättebeskt. Det smakar faktiskt inte riktigt lime. Eller citron, menar. Det smakar jättebeskt. Det var inte gott. Det var äcklig eftersmak också. Det är för att den är zero, no sugar, you know. Ja, men vadå? De andra Fanta Zero är jättegoda. Jag vet, de är faktiskt goda. Mm. Nej, inte apelsin. Fanta Zero apelsin är inte speciellt gud. Nej, men, exotic och red berry. Raspberry heter den. Alltså, den var... Okej, jag tyckte den gick att dricka. Men, jag tror på denna. Prata du, jag måste skölja munnen. För annars blir det inte rättvist. Okej, jag vet inte vad jag ska prata om. Men, jag kan inte öppna den heller för jag har naglar. Så det är... Ja, vi kan sitta här och titta på flaskan så länge, eller burken menar jag. Titt så vacker den är. Se om man hör det porlar, eller vad heter det? Porlar, jag vet inte. Vad heter det? Det är kondens, det är så gott till så det rinner så saftigt. Oj, oj, oj. Nej, nu har jag gjort reklam nog. Jag har en smak av lussebull i munnen. Den här obakad lussebull, den här jäst. Smakar jäst. Nej. Jo, jag har en eftersmak av jäst. Det kan ha varit fel på den. Nej. Men det kommer vi märka nu. Det kommer vi märka nu. Den smakar inte jäst. Jag vet inte vad du... Det kommer vi märka nu. Burk är alltid goda. För det luktar goda. Jättegott. Burk är alltid goda. Det är så fräscht och så. Titta. Oj, oj, oj. Lenny kissar nu det. Du får prova först. Ska jag prova först? Ja, du får prova först. Okay. Den luktar nästan mer.
Det smakar... Jag vet inte, det kan smaka lite mer citron. Det smakar inte likadant. Ja, den är goda i bort. Det smakar inte likadant. Den är goda i bort, men det säger jag. Det är helt i läsk. Jag får sen smaka... Nej, men där måste ha varit fel på denna. Nej. Jo. Tror du? Vad är det för datum? Nej, det är 30 november, så att... Men alltså, och den är svensk. Den smakar inte likadant. Den smakar verkligen... Den smakar inte likadant. Jag ska smaka den. Jag vill smaka efter den. Den här var fräsch. Det är mer citronsmak i den här. Det är mer citronsmak. Vilken märklig upplevelse. Men cola är det samma sak ju. De smakar olika. Där tycker jag nästan flaska är godare. Nej. Det tycker jag känns som det är mindre kassa i den också. Ja, men det kan jag nog hålla med om. Men... Betygsmässigt. Mm. Om jag bortser från att den var jätteäcklig. Det gjorde att den här blev godare. Men i övrigt, är detta en läsk jag kommer att köpa igen? Nej, aldrig någonsin. Jag kommer aldrig köpa den igen. Fantasitron är ju egentligen mest för blanda grog. Nej. Jo, det är lite som ginger ale. Ginger ale gillar att dricka vid sidan, men det är ju en blanddryck. Ta en klunk av den. Det är prydligt. En varm sommardag. Alltså om det inte är något annat. Ah. Den kommer aldrig vara prioriterad. Nej, det kommer inte vara. Alltså det är alltid Fanta Exotic Zero eller Raspberry First. Än så länge. Ja, nej, det här var ingen... Det var ingen nej. Om man ska ge betyg så får den 1 av 5 och 2 av 5. Mm. Egentligen är det samma dryck. Det är det som är lite märkligt. Jag ska köpa plastflaska sen någon gång igen och prova. Den borde komma i stora, för man kan säga. Det borde de inte släppa. Men jag kommer inte, det här var ingen gott mysdricka. Det är inget du kan ha till maten och sånt liksom. Det här funkar ju för fan till. Nej, big no no. Big no no. Ni hör hans besviken. Ja, jag blir jättebesviken. Jag har sett fram emot testen. Jag blir jättebesviken. Okej. Ja, nej, det blir inte roligare än så här. Nej. Nej. Hej.